1604 är här. Med 100:e videon. Yes. Jag har nu lagt upp. Okej, när jag spelar in det har jag inte lagt upp 100 videos. Men när ni ser på det här, då har jag laddat upp 100 stycken videos. Och fått. Vad var det? Typ näst. Var det 3400 eller 4400 visningar? Shit sen. Jag har fått mycket visningar också. Och det är jag så glad för. Och som 100:e video har jag glädjen att berätta att ni nu kan få tag i NSRs utmaning del 2. Yes, den finns att ladda ner. Det här är då slutet på ettan, men man börjar här i tvåan. Och det där finns inte i. Den här är då, om ni undrar hur kunde jag lyckas göra två adventure maps jättesnabbt. Jo, det beror på att ettan har varit klar i cirka minst ett halvår. Och tvåan hade varit halvklar ungefär när jag la ut ettan på internet. Så den är klar nu. Och för er som inte ens har kört ettan eller helt enkelt har klart ettan eller något. Så här ser slutet ut. Ni kommer hit och ni klarar det helt enkelt. Men det var inte slutet. Det kommer stå några skyltar här att det är inte slutan. Men nu står det så här. Regler och vad ni ska göra. Gå rakt fram. Eller simma. Det är nice. Den förra adventure-mappen, den var som sagt ganska gammal. Den hade inget sådant nytt som till exempel command blocks. Creepers kunde spränga upp banan. Det var dåligt för det fanns lite redstone här och där. Det fanns även och annat sånt. Men den här banan har lite command blocks. Så jag tycker att ni ska ta och ladda ner den här och testa den. Och som jag sa i förra videon, ni får gärna skicka en ett videosvar när ni kör, om ni vill. Så kan jag se vad ni tycker om den. Och om ni tycker den var lätt eller något. Så länken finns i description. Det var allt. 100 videos. Awesome. Hej då! Och innan jag går, tack till alla som prenumererar på mig. Ni är bäst!